schneller. Lauf, du Mann! Bra Albin! Rätt sida mot över! Vi kommer Albin, tjena, fitt över! Tack! Ja, bra, jag tänkte Joel! Här! Stäng mittbacken, killen! Ja, med två på djupet! Bra! 11! Fortsätt ner, fortsätt styr, ner, fortsätt styr! Max, det är din! Det är bra. Du ska inte mittbackarna ha någon. Mittbackarna ska inte ha någon. Vita. Akta. Ryggen. Bra, Najib. Härligt. Hej, Vakan. Hej. Nu höjer vi snacket där ute. Nu får du press på Risen. Bra, Hamed. Hamed. Fortsätt Adam, stanna inte! Macka, dra dig bakåt! Fuktar, gå! Vänd! Det är mycket bra, Elias! Det är lätt, eller man fuktar. Bra killar! Isak! Ja! Nej, bra, du har jättebra position, Nej, Tan! Bra killar! Kom, ta ytan, han är på, kliv! Ja, bra Najib! Bra killar! Killar, fortsätt! Bra spelat KBK! Bra killar! Kom rätt snabbt! Hela vägen Nils! Bra! Bra Nils! Bra Najib! Perfekt! Kom Joel! Bra Hamed! Bra killar! Elias, hjälp Jättebra Joel! Var försiktig med handen nu. Va?
försiktig med handen så att du inte tar bollen med. Jag tror här. Håller vi en gubbe här? Håller vi en gubbe? Vänta in den, Joel! Den ska du ha! Bra, Joel! In hårt! Håll i, Nils! Håll i! Vänta upp! Vänta upp! Vänta upp! Vänta upp! Vänta upp! Bra, Hjalmarsson! Fortsätt styr ner det bara. Andas lite. Har du koll på honom, Oltenberg? Jättebra, Elias! Bra löpning! Fortsätt Nils, ta det! Nils! Nu kollar han test på oss. Max, nu ligger du för nära. Fall! Till ner! Fall! Det blir en meter försprång. En sån nästa. Ja! Ja! Samla ihop er nu, killar! Johan, nu är det lugnt. Alvin, jobba ihop er nu. Jobba ihop. Ligga centralt när vi inte kastar här borta. Gå på den här sidan då. Tjena. Ser du Majib? Ser du Majib, Johan? Ja! Bra Nils! Ta det lugnt Joel. Det gör du bra, Joel. Kom igen, Alvin! Isak, måste! Kom igen, killen! Den är mitt, killen. Bra, Johan, Oskar! Kom igen, Isak! Kom igen! Kom igen! Bra killar! Ja! Nej, den där är du inte först på. Har ni? Bra, Hamed! Fokus, fokus! Majib är med. Fokus! Hela vägen, killen! Ge dig inte för att bollen är din! Bra! Fortsätt! Fortsätt! Det gör du jättebra, Johan! Kom igen! Bra, Max! Bra bedömt! Bra, Najib! Kör! Bra, Najib! Kör! Bra, Najib! Ett tillstånd! Bra! Kvar! Ni ställer upp väg! Löp! In, Joel! Hjälpa på dem lite.
ifrån mig, ta ni igen! Pontus, sjuan! Rid på huvudet, Pontus! Rid på huvudet! Armin! Armin! Rätt sida! Fokus! Bra, Joel! Här, mot där! Joel! I vägen sedan. I första läget där! Röst, ta sig på bollen för du ska ha den! Hej! Bra, det är det! Bra, killar! Mot där! Kom! Bra Elias! Spela oss stånd killar! Jättebra Elias! Bra Linus! Ja! Det är bra Hamed! Bra Pontus! Bra! Men dit och vinn Nils! Först på den killen! Gå Alvin! Kom igen Alvin! Kötta snälla! Det är jättebra killar! Det är jättebra killar! John, när du är klar sen kommer du bara. Jag tänkte bara dra det innan som du vet. Själv på min. Han spelar på mitt med Elias. Funkar va? Jag inte riktigt. Jag hade tagit ytter. Du hade hellre tagit ytter? Men då gör vi det. Albin, då byter vi på högerkanten istället för Najib i så fall. Men du är redo? Ja. Puss killar! Killar! Albin och killar! Titta hur ni står nu! Måste jobba ännu närmare! Ännu närmare! Där ja! Kjell allt med gav med det där! Skit i det där, jag ser det där! Bra Nathan! Spinnyman, behöver vi byta? Gör vi det i när det är speluppehåll? Nej! Vi har vägen i sömnen nu. Ja, skjut in i matchen. Skjut in i matchen. Vi kliver vi då. Kom igen killar. Vänta. Armin. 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 Jobbar ni ihop igen killar Armin? Armin och killen. Ihop. Armin. Och sen ut då. Vad har vi? Där kom. Bra Isak. Bra gjort Joel! Väldigt bra! Bra Joel! Kom lite Joel! Kom lite! Kom lite!
Det är en del av vägen. Kom igen nu! Bra, Nekman! Bra, Nekman! Härligt killar! Upp, Marcus! Upp, upp, upp! Bra, bra! Bra gjort till! Montebär upp på rätt sida nu! Majip! Domaren, vad är tiden? Nej, vänta, Majip. Kör. Jag såg inte att det försvann. Bra, Majip! Ställ upp, Max! Kort! Kort! Ja, vad bra, Johan! Jobbet på tuss! Bra! Det syns, Johan! Bra tänkt! Alltså, det gör inget, det gör inget! Tanken är god! Nu är jag på Johan! Han gip! Nu! Men vart är vi killar? Hem jobbet, Termin! Börja nu! Titta! Ja, du bestämmer såklart, men titta lite smått. Bråkar! Sätt armen upp där då! Hej! Hela vägen, David! Mossa, Mossa! Mycket bra, Johan! Innan Marcus! Bra, Marcus! Mycket bra det! Bra! Fortsätt hela vägen! Upp, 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 upp! Max, nu är du understöd! Bra, Max! Bra, hem jobb! Joel, inte vända! Nej, är du klar då? Hur går det att känna? Va? Bra killar! Härligt, Majip! Bra! Majip! Håll hem! Mycket bra, Johan! Kenan, Alvin! Alvin och Kenan! Titta hur långt ni... Råda! Jätteråda! Majip, Mokhtar! Isak! Håll!
Tillbaka, Nathan! Tillbaka! Mitten! Ja, man gick jättebra! Nej, jag position på. Bra Johan! Albin, är du redo? John, var med nu! Bra Oskar! Bra, täck David! Bra killar! Bra Hamid! Nils! Albin! Du vet positionen va? Mitt med Elias. Kommunicera det David och Pontus. Trean är din där, armen rätt sida. Ihop, Moltever, rätt sida utav spelen! Bra Hamed! Fantastiskt bra Hamed! Bra. Vi måste börja vinna lite. Johan, se om det går att göra något vettigt nu. Ja Johan! Ta med spelaren bak. Alvin och killen, nu jobbar ni för långt i serien. Alvin! Ni jobbar för långt i serien, ni jobbar så, ni måste jobba närmare bara. Kom in på rätt sida. Bra gjort, John! Bra, John! Härligt! Det där är bra, Joel! Det är bra, det gör inget. Bra boll, bra tänk! Där måste någon vara! Bra, Albin! Oj! Ja, det är samma. Det är lika mycket Hans där som Mokta försökte med förut. Ja, men han träffade inte. Det gjorde han med. Killa, vart är Alvin någonstans? Och John, Joel, var med. Höger, John! Bra! Akta rygg! Yes, Joel, yes! Kör! Bra killar! Bra press, Joel! Ner, till ner! Håll upp där! Joel, det gjorde du perfekt! Håll ner, Isak! Håll ner, Isak! Bra! Mycket bra, Adam! Kom on! Hej! Du, har du satt på bollen nu? Fortfarande för långt fram, Domar. Det är en kilometer långt fram. Hallå! Bra, Delé. En syn, Nathan. Grabbar, samtliga av bänken. På med väst, vän upp ordentligt. Bra, sortera ut nu, killar. Sortera ut det. Hjälp Malvin, Johan. Bra. Mycket bra gjort, killar! Bra, kom vi på! Bra!
Härligt, ta med på bra löpning. Ut, Marcus, ut, ut, ut! Ta ner den, David, om du kan. Bra! Framåt på bollen, framåt på bollen! Bra! Vinn, Nathan. Bra. Vinn nu, Joel. Bra, Elias! Bra igen, Elias! Bra, Pontus! Bra, Pontus! Mycket bra boll! Upp ett steg, Mackan. David, upp ett steg. Då bra! Helt rätt, David! Stäng den utåt! Går de på utåt! Går de på utåt! Bra, David! Jag bromsar honom! Bra! Det är bra, Nathan! Det är jättebra boll, Nathan! Mycket bra, Johan! Det är bra, det är bra! Skit i det, Pontus! Fortsättning, Johan! Fortsättningen, Joel! Kom igen nu! Rätt sida bara! Stå! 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 Använd farten nu, Issa! Nu är det Issa! Oskar! Mycket bra, Nathan! Rassan, har du vänt upp? Ja. Då kan du göra det i ordning. Man gick. Behöver du en tröja? Nu får du en bäst. Mycket bra, Nathan! Du är nådan. Vem är Joel? Kolla David! Kom, Joel! Bra! Inna målet! Dit, Armin! Vi skiter där! Rätt positioner, Armin! Målvaktens boll hem! Armin och Kelan! Nu är det på väg ifrån varandra! Så ja! Fortsätt, David. Det är bra, Isak. Kom igen! Drit! Utmana nu, Molteberg! Använd sporten! Bra, han var vänd om! Linus! Linus, kom! In och jobba nu! Johan, vänta på rush! Nej, men... Du har ju haft det tidigare. Du har jobbat. Vi ska prata med dig halvtid.
Och Elias! Mycket bra då! John kommer, det är bra Joel, det är bra Joel, det är bra. Nästa pass är dit. Akta! Bakom dig David, bakom dig. Kommer få låsa. Stå bara Marcus, stå bara. Dit Pontus! Ja, bra! Nu står du bara David! Var med Kelea bakom! Elias! Vilket inlägg! Kelea backar där. Och så rasar honom. Stanna. Då Elias. Då killar. Max faller ifrån, då har du Pontus. Här, då måste du iväg. Bra Adam. Bra Hamed. Bra Langborg! Arbets upp lite! Bra Johan! Bra Joel, härligt killar! Bra Jon! Bra Jon, härligt! Härligt Nita! Rätt sida! Rätt sida sen! Hej! Kommer där! Härligt Albin! Isak lyft! Den är offside Isak! Nej, kom igen nu! Hej! Ja, man har med spel om bollen. Där har vi ju fyra personer som är på väg fram. Hamed! Elias var på väg fram! Johan, vänta nu! Det räcker bort där! Räcker! Räcker! Bra Elias! Gå, Oskar! Bra! Hitta upp där! Bra, räcker det? Ensam. Gå, Oskar! Kom igen! Nu får vi upp hela vägen! Bra, Adam! Bra, Rasanon! Fortsätt! Upp där dit! Håll i nu! Tror du jobb, Armin? Bra, Nathan! Bra, Nathan! Hela vägen är Armin! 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 Fortsätt! Gå! Thank you.
Ja, men det var han gjorde rätt. Även om det var ett dåligt pass så var det rätt. Uppe! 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 Alvin, bra killar! Vi behöver jag precis. Bra, dåligt! Jätte! Kan jag kliva ner? Jätte! Rasha någon! Det är jag, och så går du rasha någon. Bra Oskar! Ja, bra Rashanon, synd! Albin! Jobba hela vägen ner Rasha någon. Hur går det Elias? Bra! Bra! Och Elias håll igång! Håll igång fötterna! Bra boll! Kom igen! Vi kan inte fokusera på domar, vi måste fokusera på vårt spel! Lätt sida! Ja, bra Elias! Jobba hem diagonalt nu killar, jobba hem! Nej, ta in i mitten! Ja, det är våra. Stanna med, rösta någon, stanna! Var lite vaken! Våga lyft! Ta med fram, ta med fram! Får du inte springa med ryggen mot? Kom Joel! Kom han är bra Pontus! Killar! Rätt sida direkt! Killar! Nu ser man på mitten! Ser man också med killar till! Lyft! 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 Kom på den här Armin! Ta tung i bollen och killa! Bra Albin! Kom på den här Armin! Akta Hannes!
bra Hamid. Otur. Alla tre. Men det går bra. Jo man! Du stängde in! Hela vägen bortan! Hela vägen bortan! Gå ner för mig, Henrik. Jag går runt den. Ja, bra William. Kom alltså, alltså kom. Albin, gå bakom. Jättebra, Adam! Vi tar med! Ett ballong i den här! Assad! Kul, det är bra! Bra, bra! Hamid, Hamid! Vem jobb istället för Elias? Jobba ihop nu, Albin, upptack! Våga! Våga! Bra Albin! Om ni kvar, är du kvar nu? Vi ska bara fundera ut. Bra! Simon Oskar! Kom igen, kom rätt Oskar! Kom rätt Oskar! Ja, då får den gå. Det är bra Raffan, om det gör du skit. Nej! Kom igen Hamid! Fokus till er! Fokus på rätt sak nu! Nej! Men det är ju inte något fel, han är ju fel där inne. Ställ om Armin, var med! Assad, orkar du? Bra Johan! Armin, prata! Nils, hitta rätt position! Bra! Där, Adam! Bra, Elias! Ja, eller hur? Eller hur? Ja, men han har ju ingen sop på sig. Så något fel var det väl han tagit. Håll i, Adam. Joel! Defensiv mitt, Albin, högerback!
kliver upp ett snäpp, Daniel. Förrätta då, förrätta ju. Bra Rassanon, jättebra Rassanon. Bra Hamed! Armin måste jobba där nu! Ner! Ja, bra! Inlägg då. Kom Rassanon! Dribbla efter Rassan, tänk på oss här! Vänta! Kom igen Joel! Andra fort där Emil! Mycket bra jobb Joel! Kom igen! Gå John! Bra Hamed! Gå bara Mosterberg! Väldigt bra lösning! Max, kom igen! Kom igen! Hela vägen, Adam! Bra, Adam! Jättebra! Men det är det jag ser i här! Han kommer från offside! Kom igen, Hanne! Fortsätt pressen, Jan! Fortsätt pressen! Bra! Killar, bra! Kör farten! Farten, Armin! Assad, löp! Assad, löp! Mycket bra, Johan! Ta med bollen fram, Isak! Håll farten, Isak! Håll farten! Håll farten! Hårdare killar! Hela vägen! Kom upp Hamed! Kom upp! Våga få in den bort till Langborg! Isak! Hamed! Hamed har ett jäkt! Pontus! 2 minuter! Kör Isak, kör upp den! Armin! 2 minuter! Hela vägen nu! Kom igen! Kom igen! Båda! Bra jobba! Bra Linus! Bra jobb Elias! Bra Elias! Härligt! Ta nästa! Bra jobb Linus! Bra boll! Bra Adam! Han håller i domaren! Hoppa! Hoppa laget och killar, försök få tag i bollen! Ja, kör Joel lite om till, Britta! Är du klar? Ta jobben nu killar! Fortsätt! Ja, syn Elias! Hitta Assad, hjälp till! Stäng, stämma! Det är jag! Jobba på, jobba på, jobba på! Ja, precis, så du byter bara på sig på honom. Max, Max, Max! Ta med fram Max! Ta med! Bra Isak! Rassanon, spel avstånd Rassanon! Bra Joel! Bra löst Joel! Ja, Linus! Jättebra, Adam! Linus går! Åh, oh, vad synd, Elias! Linus, kom igen, kom igen! Joel!
Ja, det är bra. Kommer där bort. In där. Dit! Gip full fart nu sen när du kommer in. Du kommer in på din plats. Ja, Linne! Joel! Kom då! Kom, Pontus! Alvin! Kom! Pontus! Stenhårt jobb! Stenhårt jobb! Det är det där jag kräver nu! Pontus! Ja, men du orkar spela med sen, va? Pontus! Tröjor och fissen, men det gör det antagligen. Pontus! Bra jobb, Adam! Lassa, jättebra! Kom an! Vad är det för fel, menar ni killar, om vi frågar det här? Kom an! Kom an! Bra Pontus! Gitta Linus, ett rejält inkast, Adam! Bra jobb! Gitta Linus! Tack, Mats, tack! Bra! Oj! Men stå! Han står stå! Precis! Han står stå! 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 Kör, kör igen! Jag ska gå! Ta med! Samma jobb! Yes! John, byter nästa! Nästa! Hur går det, Elias? Nils! Gå på bollen! Gå på bollen! Domar! Vart var frisparken? Domar! Möt Linus! Bra! Var är det slut? Kör Linus! Räcker det i sig, räcker det! Kör den åt! Gina kör mig! Är det bränt ställe? Ja! Två killar! Bra jobb! Domar, tiden! Sträckning! Mitt jobb och kör nu! Är det Johan, Johan! Jättebra kliv, Johan! Vi är fram, Linus! Jobba inte, tajtare! Tajtare! Måste väl! Mitt emellan! Sätt den ut, sätt den ut! Ut på mitten! Ut på mitten! Bra! Stark igenom! Bra, Oskar! Jag måste det, vart? Ja, eller hur? Mycket jobb, skjuta! Det är det då. Det är så tvärt ena tur. Hjälp varann, killar! Adam, hjälp Oskar! Hjälp Oskar, Adam! Den här är bort, den här! Adam, gå fram! Kom igen, jobba! Båda! Två ja! Bra, bra, bra! Dit, Assen! Ta med! Jättebra tänk! Bra tänk! Syn! Vänta, vänta! Du måste tillta lite mer. Bra, alltså. Jag förstår vad du menar. Du är mitt med en hand. Sätt dig på David! Bra, Najib! Bra, killar! Jättebra, Najib! Johan! Det är bra, Kenan! Ingen fryser. Du är inte spelbar någon mer, eller? Ja, men känn bara... Du behöver inte in dig igen. Du är spelbar. Håll upp, backlinjen, det är där! Släpp, Kenan! Bra gjort, Linus! Linus! Det är fem! Ja, det är jättebra, Linus. Var positivt.
Här, här, här! Du måste vi jobba igen, Armin! Bra, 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 bra! Mål kommer inte gratis! Ja, ja, vad bra, Nathan! Upp, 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 upp! Fart! Ja, men fart till Armin! Hela vägen, killar! Det är lugnt, Anna! Det är lugnt, det är lugnt! Här upp, här, upp, här, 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 Armin, Armin! Kom igen! Det gör ingen Nathan! Kena, gå! Ta gubbe, ta gubbe! Bra Rassan, fortsätt! Vind den nu, Nils. Bra Hamid! Bra Rassan! Kom igen! Kom igen! Kom igen! Kom igen! Kom igen! Kom Killar, det gör ingen Johan Oskar. Bra! Bra Albin! Bra Albin! Yes, ha med Linus. Byt tillbaka. Bra! Joel, spelbar. Elias, spelbar. Jag vet inte vad jag lägger på. Vänsterkanten, det är jävligt mycket springande. Jag vill inte se någon som är fall på plan. Hur är det? Bägge två? Bägge två, värm upp lite då. Nej, nej. Här Rassan, Rassan, bra! Bra Rassan, håll! Mat, mat, mat! Men spelar du! Härligt Adam! Dit igen, kom igen! Håll i nu! Få tag i bollen nu killar! Jättebra Nils, härligt! Håll i Linus, håll i dem! Det släppte en fall, släppte en fall! Men nej,
In bakom oss, Adam, bra! Andra bollar. Dra Nathan. Har det plats där? Tappa inte bollen. Tappa inte bollen. Ja. Bra ja, killar. Joel, vi gör så här. Elias,
Mitt, mitt. Joel, du tar vänsterkanten. Bra. Max, max. Kör på till den. Kör på till den. Kör på till den. Armin, det räcker med att en säger det. Ni får nog tillbaka med den, hoppas jag. Ja, tack killar. Slå ner den till målvakten, Joel. Bra. Bra, kläpp plan! Bra killar. Kände du att det kom på väg eller? Ja, du lekte. På direkt! Väldigt bra, Najib! Härligt! Där måste du blåsa ut. Rasmus, nu är det stenhårt jobb hela tiden. Det är bra, Linus. Bra, boys. Det är jättebra jobb han med. Genad! Vi är killar på riktigt! Alla går på bord! Bra Elias! Bra killar! Det var ju fint straffområde, eller? In bakom Joel! Bra Oskar! Det leder han i by. Nej, det var bort. Bra. Marcus! Nej, det var det! Nej, Marka, eller måste komma här. Linus, hoppa på nu, är det spelbar? Sanna, Sanna, Sanna. Hej! Bra Najib! Härligt! Måste någon gå, vi kan inte gå på djupet som jag tycker. Elias Nils! Nu är det jobb som gäller! Ja! Läge. Albin! Bra Oskar, härligt killar! Max! Bra jobb. Press Nils, bra! Herman! Linus Isak, den här ytan Isak om du ska slå den. Den här ytan. Bra boll! In där nu då killar! Bra boll, gå Linus! Gå Linus! Bara lugnt Linus! Bra! Hinner vi? Bra! Gör, gör, gör!
Kom igen nu! Rätt sida, Armin! Det är rätt sida! Ja, men killa, båda kan inte gå ner för då någon måste upp och ta upp mittbackarna. Hallå! Någon måste gå upp och ta mittbackarna. Båda kan inte gå ner då. Gör det här! Dit! Ja, det är bra Naiv, kom igen! En minut kvar killar, nu kör vi! Han går in och ner. Mitt emellan, mitt emellan! Får framåt, Balkut, får framåt! Hela vägen Nils! Bra jobb! Han vill gå snett! Bra Oskar! Härligt Oskar! Armin, Armin! De måste kommunicera här! Inte tappa boll och killar, håll i den varandra! Jag har hållit mål innan så får den till mig. Ut hit, Mokter! Hit, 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 hit! Kom igen bakom nu killar! Rassanon, gå bakom Linus! Gå bakom Linus! Dit! Har du varit tillräckligt?